vi skaffar höns nu för i somras här. Vi kläckte kycklingar själv. Ja, det var en jävla massa tuppar. Och då var det ju så här, vi har en som är hönsexperten, Kalle Obion. Ja, hon bor någon mil ifrån oss, men hon är hönsexpert. Så vi pratar med hon och de erbjuder sig, vi kan ta tupparna så slipper ni slakta dem. Så här, ja. Ja, tack, så vi. Fick vi en kanin i utbyte. Men det var bra. Slapp vi där. Och så, ja, på tal om att kläcka ägg då, i morse kom jag ner för trappen, eller morse, jag fick sovmorgon, jag var i Ljungaverk igår, så 11:30 stapplade jag ner på trappen. Och då sa min kära fru, jag har en glad överraskning, vi ska få tillökning. Och väldigt passande så sa jag, nej! Du kan inte mena... Jo, men det är inte som du tror. Du behöver inte bli så orolig. För att det är nämligen så att en av de här tupparna, de bara börjar värpa ägg. Så de ska få tillbaka, de ska få tillbaka en. Det var ju jättebra. Fantastiskt. Så nu har vi 5 hönor. Ja, jag tänkte ta en hit då. Som Cornelis Vreeswijk har gjort. Som jag måste köra. Och den går så här. Jag ska be att få ställa upp med en bis som en tupp som var gammal, utesliten, impotent och väderbiten. Han sig klagade och gnällde för att den blev tillfredsställd. De skrev på en petition, ge vår tupp förtidspension. Vi vill ha en tupp med sting, den vi har han är ju din. Saknar lust och energi, saknar allt vi är förtjusta i. Skaffa oss en ny bemanning, annars fixar vi äggstamning. Se nu till att det sätts fart, för vi blir desperata snart. Gammeltuppen fick nog och for dit där inga hönor bor. Ingen grät när han får hedan, en ny tupp var ordnad redan. Hansen var så nyfikna så, men det var lång leveranstid på den. Men de fann sig i sin lott, för de väntar på något gott. Tänk när tuppen äntligt kom, hansen blev som galna dom. Vilken kan man ha nu står den, vilken näpp den är nog hården. Hansen plängde kring i yran, tuppen hade ett bestyrande. Men som han var frisk och sund, fick vart hönsen kärleksstund. Men lilla söta hönan Agda, hon blev blåst på hans Agda. Tuppen skulle just hoppa på när Agda kika i ögonbråna. Men det blev ej som Agda trodde, tuppen bara stod och glodde. Tills han plötsligt med en snatch ledde fjäder ur hennes stratch. Agdas blod i pulsen brände, hon stod still men inget hände. Flera veckor efter den dagen var hon den enda oskulden i hagen. Varje dag i alla väder ryckte tuppen ut en fjäder. Och en dag i synd och skam tittade Agdas rumpa fram. Agda skämdes så grät och köpt var gång tuppen en fjäder snöt. Och en dag blev det för mycket, Agda svek för det inre trycket av sorgen och kärlekskvalen. Och nästa gång han kom blev Agda galen och hon skrek ut i falsett. Var är det din dumma sprätt som? Nu vill jag ha ett ärligt svar, varför du mina fjädrar tar? Varför nobbar du mig i ett kör, det du med de andra hönsen gör? Tuppen svarade smart generat, du älskar dig passionerat. Alltid mer om du ska du få, men jag vill ha dig naken då.